säkerhet. Nästa vecka blir det övernattning här på skolan. På måndag, vi träffas här på måndag kväll 6:30. Ni behöver inte göra något speciellt, utan ni bara tar med er täcke, kudde och pyjamas. Vi ska ha lite lek och lite skoj. Och sen det här med mat behöver ni inte tänka på, för det tar vi från morgonen. Verkar det spännande? Ja. Så här var det. Då sätts vi här och kollar upp med era föräldrar för säkerhets skull att det är okej. Så sätts vi här 6:30 på måndag kväll. Så glöm inte täcke, kudde och pyjamas. Okej. Ja. Detta kommer bli fett roligt alltså. Det blir väl något. Arne! Hallå, vi är här! Arne! Hej, är ni här? Kommer ni redan? Ja. Ni är tidiga. Ingenstans. Ja, men då, det ska väl bli en trevlig kväll ikväll, va? Vi ska ha kul. Ska ni gå upp och hänga av er så länge? Ja. Så är ni välkomna ner sen igen. Men Molly, vad ska du ha på dig? Jag har redan blivit av med skadorna. Men, hjälpkunder. Ja. Lägg mig där. Då vann jag detta. Yes! Varför har jag inte bytt om? Jag ska byta om senare. Men sätt er, vi kan spela nu. Vi ska spela tillsammans. Delar du putten, Lunja? Alltså fan vad tråkigt detta är. Varför kommer inte de andra? Alltså detta är inget läger. Vi bara vi gör ingenting. Alltså det är så tråkigt. Vad är det med henne? Jag kommer snart. Vad är det, Molly? Alltså jag vet inte. Alltså vi har varit här 1,5 timme och ingen annan i klassen har kommit. Det känns bara liksom som att vi blev lurade. Ja, det känns faktiskt så. Ja, men vi säger inte det till de andra som vi gjorde. Kom vi då. Ja. Var vi sitta? Var är Molly? Jag står bakom mig precis. Vadå var bakom? Hon var bakom mig. Vadå, hon kan bara försvinna så. Hallå, Molly? Lovisa? Hallå?
Frankie, det där. Kolla så roligt sånt. Övernattning de har. Gud vad kul. Jag är så tråkig. Jag vet. Oh my god. Kolla så roligt. Frankie, vem är ute nere? Kom in för snabbt. Vad här? Hallå, vad här? Inte låt den in, han skriker. Va? Dörren var låst innan, jag lovar. Ja, men var är Frankie? Inte här. Han var här innan. Ja, men han är inte här. Jag öppnade dörren så var det låst. Ja, men han är inte här. Han kommer köra kurragömma. Ja, kanske. Men varför inte gå och leta efter honom? Ja. Kom! Va? Inget läger? Nej. Ja, men nej. Frankie, var är du? Frankie! Frankie, snälla svara, det var jag. Frankie! Snälla svara. Frankie! Vill jag skynda dig? Alltså, vår lärare mördar en barn. Skynda! Vi måste gå härifrån, vi är i fara. Skynda!